vakna upp och längta ut till skogarna och ditt drömda hus och din apelsinjuka. Med pengar på fickan var du oslagbar. Du dansade tills du föll omkull, tills inget fanns kvar. Du var alltid fullast på krogarna och aldrig så ensam som när morgonen kom. Sjöng om passionen och lömska demoner. Vem vill du skrämma natt efter natt? Du gick till din älskling med blåa demoner. Du visste aldrig hur du skulle.